Wil een drink? Du tror förstås att det här är det där tillfället som du talar om. Utan säga att det är slut mellan dig och Greta. Nej, inte alls. Bra. Då kan vi alltså bli vänner. Vad gör du här? Vem är det? Vad är Inga Nilsson? Chefredaktören? Mm. Han var mycket god vän med min man. Jag har tillbringat hela dagen tillsammans med honom och hans syster. Jag har gjort några mycket betydelsefulla investeringar genom honom. Jag tycker inte om att du träffar andra män. Einar Nilsson är inte någon annan man. Han är en affärskompanjon. Jag har ont om pengar, Raring. Jag måste sköta om mina investeringar. Träffas vi imorgon? Kan du hämta mig klockan 12? Visst. Jag måste hämta min systerdotter på stationen klockan 2. Då ses vi klockan. Hej. Hej. Kaffet är serverat. Sluta att fåna det nu. Herregud, Karl är när som helst. Hade du trevligt igår? Jag hade urtråkigt. Ja, en kväll kan inte vara utslagsgivande. Du måste i alla fall försöka. Jag har försökt. Han var tillsammans med Einar hela dagen. Låg du med honom? Var han bra? Mm. Jag gillar honom bra. När han var liten undrade jag hur han skulle utveckla sig. Men det övriga stod jag inte ut med. Tycker du inte om Sigrid? Jo. Sigrid är utmärkt. Jag kan bara inte tåla deras inbilska och skrytsamma vänner. Allt deras prat. Fråga på allt får vi till Stockholm. Med en garanterad inkomst kan det inte vara någon större uppoffring. Frida, du kan omöjligt förstå. När jag var 18 år gifte jag mig med Nils. Redan när jag var 20 så var jag totalt uttråkad av deras diskussioner och konserter. Nej, tack. Jag vill inte vara med om det en gång till. För övrigt så gäller det ju Karl.
ses klockan 4. Din moster Greta. Vad du är lik din mamma. Ja, och det här är Karl Nystad, en god vän till mig. Du har bra litterär smak, säger jag. Jag läser gärna klassiker. Jag tar dem. Frida, är Karl Gretas kavaljer? Ja, på sätt och vis. Vad tänker du på? Din systerdotter, Inga. Hon är ingen särskilt söt flicka. Eller är hon det? Ja, hon är inte illa. Jag hoppas bara att hon inte kommer emellan oss. Jag menar, hon tar upp all din tid. Det är klart, jag måste tillbringa en viss tid med henne. Men det är ingenting att bekymra sig över. Den där tösen tar aldrig näsan ur böckerna. En sak i sanning, hon har en strålande figur. Jag önskar att du ville träffa Einar. Han ringde 4 gånger igår kväll. Vi kommer att behöva hans pengar. Träffa honom då. Jag är rädd att jag förlorar Karl om jag gör det. Förresten kommer jag nog förlora honom ändå. Han vill ha en ny båt. Vad vill du helst göra på din fritid? Läsa. Klassisk litteratur. Vad slags musik tycker du bäst om? Symfonier och konserter. Tycker du om kammarmusik? Det är det bästa jag vet. Vilka andra ämnen är du intresserad av? Litteratur och historia. Gå och duscha nu, så ger Frida dig massage sen. Jag tror att vi har funnit lösningen på alla våra problem. Både de sociala och de ekonomiska. Jag är säker på att hon fortfarande är oskuld. Titta på finissen. Avskad. Nej, det bästa är att man gör jobbet själv. Herr Hallström, det här är min vän Greta Johansson. Ja. Vi skulle gärna vilja köpa båten av er. 7 000 kronor. Går det bra med en check?
Ja, om det finns täckning. Ja, det finns det. Ja, då kan jag ju gå med till kontoret. Hallå? Einar? Och det kan jag tyvärr inte. Inte ikväll. Jag måste ta hand om Inga, förstår du? Det blir svårt för mig att komma ifrån det. Det här är med. Hur skulle det passa på torsdag? Tennis? Fint. Då kommer vi dit båda två. Ja, jag är övertygad om att du kommer att tycka om henne. Tack ska du ha, Eina. Adjö, raring.